Hej och välkomna till den här kanalen. Det här kommer bli del 2 i projektet hur jag bygger av mitt batteri från 400 volt till 48 volt för att passa det systemet som jag byggt i villan här. Så häng på så får ni se hur jag gör det. Då tänkte jag så att det är ju 17 moduler då i batteriet och om jag tar 14 gånger 14 då blir det 196. Det är antalet celler som vi ska ha i batteriet totalt. I bilen är det 204 då från början så att det blir tyvärr 8 celler som inte kommer att kunna användas då. Men det är så nära som det går att komma. Och då bygger det på att jag har 14 celler i varje modul. Och det förstår jag vem som helst att det funkar ju inte eftersom att vi har bara plats för 12 här. Så att det jag har gjort då det är att jag lägger en modul full med samma polaritet. Inget seriekopplat alltså. Alla celler i parallellt. Och sedan så tar jag 2 stycken ur nästkommande modul. Som då får följa med den första modulens polaritet. Så då blir det så här. Där ska vi då ha bara 10 stycken. Som ligger parallellt med varandra. Då förstår ni snart upplägget här att nästa modul kommer jag ha 4 celler som ska ihop med de här va. Ja, det blir lite rörigt men jag tror ni fattar grejen. Det jag ska göra nu det är att ta bort de här plastbryggorna som ligger emellan och skärmar av den tidigare cellkonfigurationen som var då. Så det är bara att börja klippa bort dem för där ska vi ha busbars sedan. Så att vi bara har ett pack med alla celler åt samma håll liksom. Och de här, de gjorde jag faktiskt utav ett kopparrör som jag pressar ihop och sedan borrar och klipper helt enkelt. Inga konstigheter alls. Det är jäkligt tidsödande bara. Men billigt och det kommer att räcka väl för den strömmen som jag kommer ta ut här. Man ska alltså inte dra åt dem här nu för att det här ska kunna röra sig. Det är ju så att man pressar ihop cellerna i modulen och då får vi inte ha dragit åt dem för då kan man skada polerna helt enkelt på cellerna. Mitt specialverktyg. Då får man vara försiktig då så man inte bara pressar på för mycket helt enkelt.
Det blir max vad jag kommer att spänna där. Så. Jag bara börja dra ihop polerna. Så. Då är den modulen klar att monteras in. Då är det dags att göra busbars upp till detta batteriet som vi precis byggde. Åh, hej då! Vi ska alltså göra två sådana här helt enkelt. Och det här använder jag ju då ifrån batteriet som satt i bilen. Då var detta batteriet färdigbyggt och jag väntar bara på en BMS som ska komma ifrån Kina. Jag har beställt den för en månad sedan faktiskt, en Dali 250 amperes BMS. Jag hade ju hoppats på att haft den nu, men nu har den inte dykt upp, så att nu får jag gå vidare med de andra projekterna. Solcellerna ska upp bland annat och ja, det finns att pyssla med. Jag kommer göra en update när jag har fått BMSen för att visa hur jag kopplar in den och även hur den fungerar och ja, om det verkar bra så. Så kommentera gärna, likea och subscriba om ni känner för att ni vill hänga på detta. Ha det fint! Hej på er!